Vamos para ir a Rogla. Ta ett bilde på när ni dricker vatten. Är du trött, Poppy? Är du trött? Jag har sprang runt med henne. Var det på lördag? Ja. Och var så där när vi kom hem. Och så med bält och en band. Ja. Det har nog funkat med Rögle så han stannade på 50 meter ändå. Så. Ja, det var, han sprang iväg två gånger för att pissa och bajsa. Så han nästan hamnade i diket. Han drar lite i början. Men, såklart, det var den första gången då kom vi upp på hörnet och träffade två små hundar där. Så det var inte jobbigt.